Vi får tillsammans fira andakt den här fredagdagen. Vi är tillsammans i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Herre, visa mig din väg och gör mig villig att vandra den. Så lyder en text, radior, pilgrimsmässan. Och pilgrimsvandring är någonting som är aktuellt i vår församling, tack vare pilgrimsleden, Sankt Olavsleden. När vi gör en pilgrimsvandring så är det samtidigt en upptäcktsfärd där vi får undersöka vårt förhållande till Gud, vårt förhållande till varandra och till oss själva. Men vi får också hela tiden under vandringen vara en del av skapelsen. Allt det här, alla de här delarna blir inflätade i varandra och de har en relation till varandra. Undantagstillståndet som vi lever i ger oss möjlighet att växla tempo. Vissa har möjligheten, andra tvingas att växla tempo. Och lite på samma sätt så är det med vandringar. Vandringarna ger oss möjlighet att växla tempo. Ibland måste jag springa när jag är ute på vandring för att hinna med. Jag hinner knappt se mig runt omkring för jag har full fart framåt. I mitt inre så hör jag hur pulsen slår. Och det enda jag kan tänka på är att ett steg till. Ett steg, jag klarar mig nu. Andra gånger får jag gå raskt och målet, det är stigens slut. Jag fokuserar på hur jag sätter mina fötter så att jag inte ska snubbla eller stiga på någonting som skadar mig. Stegen är långa och målet är rastplatsen som hägrar där borta. I många vandringar är också vandringen det själva målet. Att kunna dra ner på tempot. Att ge tid åt det inre. Att vara fokuserad i stunden. Att våga känna det som skavar. Det som tar vår kraft. Att höra naturens tilltal till oss. Och låta Gud tala till oss genom alla våra sinnen. Inte bara genom ljudet och orden. Tempo varierar i våra liv. Och vår relation till Gud, den växlar också. Vi upplever, tar till oss Guds närvaro olika i livets stunder. Trots att vi trosmässigt hela tiden vet att Gud bär mig. Vi stillar oss i bön. Herre, visa mig din väg och gör mig villig att vandra den. Vi ber för dem vars närvaro vi inte kan känna. Vi ber för dem som vågar ta beslut i denna situation. Fyll dem med mod och förstånd. Herre, ge oss uthållighet i denna stund av vår vandring. Ge oss också glädje och kraft att se det goda. Tack Gud att vi får vara barnet som kommer till dig och du ger oss nya möjligheter på den väg vi vandrar. Må Gud välsigna oss på vår vandring. Herren, välsigne oss och bevare oss. Herren, låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren, vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.